Efter att ha slutat tvåa i Allsvenskan väntade spel i kvalserien för LHC. Premiären skedde på bortaplan mot Södertälje. Ett Södertälje som bjudit på tuff motstånd i Allsvenskan. LHC fick bästa tänkbara start och man redan efter 2:36 tog ledningen. Målskytt Ragnar Karlsson. Jubel bland spelarna och den som vanligt stora tillresta klacken. LHC-ledningen stod sig perioden ut och även efter andra. Detta trots att Södertälje i andra perioden vann skotten med 16-4. Främst tack vare många LHC-utvisningar. Men ett strålande boxplay och Mattias Elm i målet gjorde att LHC fortfarande ledde matchen inför tredje perioden. En tredje period som också höll på att sluta mållös. Men efter 19-22 kunde Joakim Eriksson kvittera i spel 6-5. Snöpligt givetvis, men ändå bra med en poäng på bortaplan i premiären. Hemmapremiären skedde mot Troja Ljungby, ett lag som LHC hade haft lätt för under säsongen. Efter 6:50 tog LHC ledningen och det är genom samma målskytt som i Södertälje, Ragnar Karlsson. Läckert framspelad av Mike Helberg och Ulf Söderström. Trojas jättetalang Mattias Weinhandel kvitterade innan Stångebro-publiken bjöds på ytterligare en god bit. 2-1 genom Ulf Söderström. Passningen från Erki Saarama. Hur snyggt som helst. Andra perioden hade bara pågått i 28 sekunder när Dennis Eideholm pangar in 3-1 för LHC. 4-1 kom genom Fredrik Wallberg och frågan är om Fredrik någonsin gjort ett snyggare mål. En skaplig bjudning om man säger så. Svårt för Troja att komma igen efter det målet och det var ingen överraskning när Johan Bylöv efter 17:45 kunde slå 5-1 och om Peter Heers i Trojas mål. Efter att Morgan Grans reducerat till 5-2 i början av tredje perioden kunde sedan Dennis Eideholm fastställa slutresultatet till 6-2 till LHC. Man hade fått precis den start på kvalserien som man ville ha. Tredje matchen gick mot Västerås på bortaplan. Ett Västerås som inlett med att krossa Björklöven men sedan blivit helt utspelad av Mora. LHC visade heller ingen respekt för elitserielaget utan tog ledningen redan efter 3:57. Målet gjort av Andreas Kroj och ett snyggt samspel med Dennis Eideholm. Detta i numerärt överläge. Sedan blev det Västerås tur att spela i powerplay, nämligen 5-3. Tryck mot LHC-målet och Mattias Elm klarar första skottet, men är chanslös på returen. 1-1 genom Johan Molin. Ett resultat som stod sig matchen nu, trots en hel del powerplay-lägen för båda lagen. LHCs bästa den här matchen, Mattias Elm och Andreas Kroj. Men hela laget hade visat att man stod upp mot alla lag. Och den härliga sviten att inte förlora på bortaplan höll i sig. Hem till Stångebrohallen igen för match mot Tommy Professor Sandlins Mora. Första perioden skulle bli en av de bästa, kanske den bästa perioden som folk någonsin sett LHC prestera. LHC åkte fullständigt sönder Mora och efter 5:42 kom det första målet. Dennis Eideholm målskytt efter förarbete av Pierre Ivarsson och Fredrik Johansson. 47 sekunder senare och dags för 2-0. Ulf Söderström ser Ragnar Karlsson framför kassen. Målet gjort i powerplay. Mora hade en chans i första perioden och den var knappast frukten av ett bra spel. Nytt powerplay för LHC i slutet av perioden och passningskungen nummer 1, Ulf Söderström, hittar rätt adress på nytt. Avslutare Mike Helberg och 3-0 efter första perioden kunde faktiskt varit ännu mer. Andra perioden och ännu ett snyggt mål. Patrik Ekholm styr in Dennis Eideholms passning. Efter 4-0 så slappnar LHC av lite grann och Mora kan reducera 2 gånger i numerärt överläge. Ändå ingen fara och efter 18:09 av sista perioden så kan Mike Helberg avgöra definitivt. En mycket bra match av LHC där tredje femman var bäst med Fredrik Johansson i spetsen. Lördagen den 3 april skulle bli en dag att minnas för alla med LHC-hjärta. Bortamatch mot elitserielaget Björklöven uppe i Umeå. 5:48 spelat och 1-0 genom Henrik Andersson. 58 sekunder senare och dags för 2-0, Erki Saarama. 3-0, Fredrik Johansson med ryggen mot målet.
Alexander Beljavski reducerar till 1-3 innan första periodens slut, och i andra perioden har Björklund ett visst tryck mot Ellos i målet, och Ulf Söderström gör så här. Snor pucken och sprätter upp den i taket. 4-1 till Ellos, och Björklöven faller ihop. Den tredje perioden blir en ren uppvisning från Ellos sida, och 5-1 målet är en njutning att skåda. Erki Saarama och Ulf Söderström, regissörerna bakom målet. Och ingen kunde sagt det bättre än tränare Ulf Weinstock. Och när de spelar passar han och Erke, och Erke får avgöra, då njuter jag, måste jag säga. 6-1 är inte så dumt det heller. Ulf Söderström målskytt, och inte ens Ove Molin kunde gjort det snyggare. Ett uppgivet Björklöven kan sedan bara se på när Dennis Eideholm fastställer slutresultatet 7-1 till LHC. Ett närmast ofattbart resultat som inte direkt minskade självförtroendet hos LHC-killarna. Inför 4050 åskådare i Stångebrohallen och 451 i tennishallen tog LHC i sin nästa match emot Södertälje. LHC vann skotten med 14-8 i första perioden, men fick vänta till 5-46 i andra perioden innan ledningsmålet kom. Målskytt Mike Hellberg assisterad av Ragnar Karlsson, och taket höll på att lyfta i Stångebrohallen. Hallen. 11-23 inne perioden, och LHC ökar till 2-0. Patrik Putte Ekholm tar sin egen retur och överlistar Magnus Lindqvist i SSKs mål. Och givetvis stor glädje i LHC-läget. Södertälje inledde tredje perioden i powerplay och fick utdelning efter 26 sekunder. Jonas Hedprick skjuter in reduceringen bakom en chanslös Mattias Elm. Efter målet så följde en våldsam Södertälje-press, men än en gång så visade LHC upp en strålande defensiv. Och längst bak finns ju kvalseriens i särklass bästa målvakt, Mattias Elm. Med vetskapen om att Södertälje vid två tidigare tillfällen kvitterat LHCs ledning under matchens sista minut, var det många i Stångebrohallen som var duktigt nervösa i matchens slutskede. Därför kom Fredrik Johanssons mål med 50 sekunder kvar att återigen i princip spränga Stångebrohallen. Seger igen för LHC, och elitserien började skymta borta på horisonten. Nästa match mot Troja på bortaplan innebar det 8:e mötet mellan lagen under säsongen. Det faktum att LHC inte förlorat mot Troja på de 7 tidigare mötena och LHC spel i kvalserien gjorde att många kanske trodde att det skulle bli en lätt match. Men så fungerar inte ishockeyn. Här är dock Ulf Söderström nära att överlista Peter Hirsch. Det blev en tuff match, och första målet kom inte förrän 17:56 in i andra perioden. Men det var LHC som gjorde det. Lagkapten Hellberg på egen hand, och LHC hade fått det viktiga första målet. Turen gick igen, så nu har vi 1-0-ledningen för den tredje. Känns skönt, men inte riktigt rättvist. Ja, de har haft ett antal chanser. Mattias Elm har spelat strålande i mål, och vi hoppas att han fortsätter så. Du tror att du vinner? Ja, det tror jag säkert. Vi kommer vinna det här. Vi kommer kämpa som svin här i den tredje och ta den här hem. När sedan Henrik Andersson efter 7:33 av sista perioden gjorde 2-0 i spel 5-3, så såg det bra ut för LHCs del. Men Troja hade inte gett upp på något sätt, och efter Morgan Grans reducering efter 10:47 väntade 9 nerviga avslutningsminuter. Dessutom blev Erki Saarama utvisad i slutskedet, men återigen visade Mattias Elm och utespelarna upp en imponerande defensiv. Och trots numerärt överläge för Troja på slutet så lyckades LHC bärga en ny 2-poängare. Och nu kunde man bli klar för elitserien genom att vinna nästa match på hemmaplan mot Västerås. Inför en fullsatt Stångebrohall borde kanske LHC varit spända inför matchen mot Västerås. Inte alls. LHC tog kommandot direkt, och Söderströms 1-0 efter 6:53 var helt logiskt. I spel 5-3 kunde sedan Andreas Kroj öka på till 2-0. Framspelad av Ulf Söderström. När sedan Patrik Ekholm efter 19:48 styrde in Erki Saaramas skott, så var det nog många i Stångebrohallen som såg LHC i elitserien nästa säsong. Även andra perioden inleddes med bra LHC-spel, men så efter 14:16 kunde Johan Molin få in en reducering, och Västerås hade kontakt. 17:15 spelat, och Roger Rosén reducerade ännu en gång, och en oviss tredje period väntade.
En tredje period där LHC också spelade bra, men 40 ödesekunder skulle förstöra den planerade festen. 3-3 Joakim Backlund. Och 3-4 Henrik Nordfeldt. Första förlusten för LHC i kvalscen och nu väntar en mycket tuff bortamatch mot formstarka Mora. På nytt chans för LHC att bli klara för elitscen alltså. Hade man skakat av sig Västeråsmatchen eller satt den tappade 3-0-ledningen och gnagde i skallen. Första perioden såg ut att bli mållöst och Erki Saarman förde upp pucken. Framför mål så vräkte sig Ragnar Karlsson fram och 1-0 var ett faktum. Rätt upp i krysset bakom Moras målvakt Lasse Karlsson. Andra perioden och Andreas Kroj bryter en passning i offensiv zon. Ett jätteskott av Kroj och LHC i tvåmålsledning. Andra femman kvar på isen efter målet och ny hög försäkring i Moras zon. Henrik Andersson är först på pucken. Johan Bylar går in framför mål och 3-0 till LHC. Det gick 18 sekunder mellan 2 och 3-0. Tredje perioden och Håkan Bogg reducerar till 1-3 efter 5.44. Inget att göra för Mattias Elm och många tankar gick direkt till Västeråsmatchen. Men det här var en kväll då LHC-spelarna hade bestämt sig för att ingenting skulle stoppa dem. 12.30 spelat och Mike Helbe skjuter och LHC:s bästa spelare Ulf Söderström kan slinga returen. Och nu är det nära, riktigt nära. Med 2 minuter kvar reducerar Andreas Pihl till 2-4, men det blir inga fler mål. LHC är klart för elitscen efter en fantastisk prestation. Grattis till alla spelare, ledare och övriga involverade i Linköpings hockeyklubb. Dennis Eideholm, vad säger man vid sånt här tillfälle? Ja, vad ska man säga? Det är så jävla skönt. Jag väntar på hela säsongen, i flera säsonger till och med. Ja, det är gott att beskriva hur det känns, det är roligt skönt. Och en klar segrare mot Mora. Ja, det var en enkel match. Och ingen snack. Inga nerver efter Västeråsmatchen? Ja, lite nervös var det, men man var väl aldrig riktigt orolig. Vi visste hur bra vi är egentligen så. Ja, Mike, jag får gratulera. Ja, tack så mycket. Fantastiskt skönt. Ja, det är otroligt skönt här nu att vinna det här laget. Men man måste säga, det här är ju seger för Linköping. Det här staden har ju stått bakom oss hela vägen. Det finns ju 50 personer här från Linköping. Så det är ju så roligt. Var inte bara för oss, med hela stan. Ni är taktik. Blåra lite mot Västerås, hålla spänningen i kvalserien. Nej, det spelar egentligen ingen roll. Vi visste att det är ju 10 matcher. Nu har vi avgjort det här på 9. Men som sagt, det här är ju så roligt att vi kan göra det här. Inte bara för oss, men för hela Linköping. Och vad säger du om elitserien? En spontan kommentar. Ja, vi kommer dit med så mycket kraft vi orkar. Och jag tror att vi är ju en bra lag nästa år i elitserien. Mattias! Ja, det var kul. Det var kul? Ja, det går inte på fan och ord. Det har varit sån jävla press. Och man känner sig bara avslappnad och det är skönt. Fantastiskt, elitserien nästa säsong. Ja, herregud. Vad du förstår riktigt. Ja, fast nu måste vi ju sikta vidare uppåt. Redan nu alltså? Ja, för fan. Du ser fram emot direkt? Ja, jag ser så fram emot sommarträningen nu. Fan vad jag ska springa i sommar. Ja, att jag svår förresten. Låt mina barn. Det är nog lugnt i en sån här situation. Ja, det är bara att gratulera. Vad ska ni göra ikväll? Blir det party i bussen hem eller? Nej, nu
Det är ju en match kvar. Nej, jag vet det faktiskt inte vad det. Jag hoppas att de gör någonting. Kanske blir det festligheter i centrala Linköping imorgon. Eller väntar det tills på lördag kanske? Jag vet inte. Det får gärna bli fest nu i 3-4 veckor. Om du fick bestämma? Ja, det får jag. Det brukar jag inte få någonstans. Andreas, gratulerar. Hur känns det? Ja, vad tror du? Fantastiskt. Ja, helt sanslöst. Mål idag. Kändes det spela jävligt bra idag? Ja, det var deras back skänkte pucken lite ovårdat i egen zon och så gick in och drog på. Jag såg inte vart den gick in. Jag bara jublade när jag såg alla andra jublar. Kändes det säkert idag eller vad tänkte ni inför matchen? Var ni peppade och glada innan? Ja, vi kände oss väl lite lugnare inför tredje perioden tycker jag. Det vart lite jobbigt när de gjorde 3-1, men sen lyckades vi rida ut de nästföljande minuterna, så då liksom kändes det att vi klarade. Och sen är Uff, tror jag, gjorde 4-1 och då kändes det att nu är det klart. Vad tänkte du när han satte 4-1? Ja, det var helt jävla sanslöst. Man bara stod och gapade i båset. Elitserien? Ja, det är så jävla underbart så jag kan fan inte hitta ord. Alltså. Det är så jävla fett. Det är häftigt här. Vad tänkte du när det stod 3-0? Jag tyckte det stod så jävla bra ut. Jag tyckte det spelade kanonbra. De hade inte mycket. Sen klart de fick 3-1 och vart det lite. Men jag tyckte det var helt våra match. Alltså. Vi hade kontroll. Mora är bra hemma annars. Känner någon nervositet inför matchen? Nej, jag tyckte det så lugnt ut i hela laget faktiskt. Jag tyckte vi fick en bra start. Så att det rullar på hela vägen. Och det var skönt. Hur ska ni fira det här nu då? Jag har ingen aning, men det kan väl bli lite saft och bullar antar jag. Linköping Elitserien, vad säger du om det? Jag tycker att det är jävligt kul måste jag säga. Det är väl ett ovanligt välförtjänt avancemang till Elitserien. Och det känns mer seriöst än förra året med Björklöven tycker jag. Det här är en klubb med mycket större potential känns det som. Jag tror att de kan hävda sig i Elitserien säsongen 99-2000. Det vet man ju inte än, men de har ett bra lag, ett spelande lag som åtminstone till hälften är klart elitseriemässigt. Och med några förstärkningar så tror jag. Men det kommer bli otroligt tufft. Ja. Men klassen i elitserien sjunker lite tror jag. Och så division 1-klassen har stigit lite så att vet man aldrig. Vad tycker du är bäst med Linköping? Ulf Söderström och publiken. Publiken är mer än elitseriemässigt. Jag tror att det är bara Modo Hockey som har lika bra publik. Ja, Uffe. Elitserien. Ja. Blött så här långt. Det är väl det blötaste det blir för mig i alla fall. Jag tror inte det blir så mycket mer blött. Du tror inte det? Mer än så här är det svårt att få, va? Ja, vad säger du nu då om prestationen? Hela vägen gick det idag? Ja, jag tycker att det finns väl inte ett lag som är mer välförtjänt att ta sig upp i elitserien än vi. För vi skulle naturligtvis inte ha fått stryk av Västerås heller, utan vi har gjort en enormt bra kvalserie och det är det vi siktar på hela säsongen. Är det här ditt största ögonblick som tränare? Ja, det är mitt största ögonblick som idrottsman också, så att det finns ingenting som går upp mot det här. Ja, det har varit svårt att få tag på det här efter matchen. Hett uppvaktad. Det är som alla andra, man är bara glad och springer runt. Man vet knappt var man är någonstans. Hur känns det så här, elitserien nästan? Ja, jag kämpade för det här i några år och när man äntligen är framme vid sitt mål så... Ja, man är tom, man är bara glad. 4-1 målet, vad beskriv det? Ja, det kändes som spiken i kistan då. Jag vet inte hur lång tid det var kvar, men... 6 minuter eller något. Ja, och det kändes som nu jävla fixar vi det. Det vore lätt att framhålla enskilda spelare och enskilda individer som har jobbat och jobbar med Linköpings hockeyklubb. Men det finns ingen anledning.
Det är laget Linköping, klubben Linköping och organisationen Linköping som tagit steget upp i elitserien. En oerhört stark prestation som Linköpingsborna sent ska glömma. Redan 20 minuter innan matchen mot Björklöven i lördags började publikens hyllningar. Hyllningar som var ämnade för hela laget men extra mycket till en speciell person. Stefan Jakobsson. Mannen som bestämt sig för att sluta lagom till elitserieavancemanget. Matchen då? Jo, LHC chocköppnar. Dennis Eidahl till Patrik Ekholm. Tillbaka till Eidahl och 1-0 till LHC. Tid 1.35. 5.24 har gått när Uffe Söderström får tag i pucken. Passar Jakobsson som skjuter. Tillbaka till Uffe Söderström. Tar i för Kung och Fosterland och 2-0. En assist till Jakobsson, men det skulle bli mera. Andra perioden nu och Björklöven i anfall. Per Anton Lundström går fram pucken till Jukka Pentinen. 2-1 reducerat bakom Fredrik Jensen i LHC-kassen. Sen var det här med Stefan Jakobsson. Ulf Söderström får tag i pucken. Över till Jakobsson som får två chanser först här och en till. Och 3-1 till LHC och publiken vrålar av lycka. Hockeyn som bjöds var emellanåt katastrofal, men vad kan man begära? Bara 20 minuter senare och Björklöven anfaller. Jesper Jäger till Christian Lechthaler som hittar Jens Öhman. Vackert samarbete och 3-2 reducering för Björklöven. 11-16 i andra. Johan Broman tar sig fram på vänsterkanten. Framför kassen finns Per Anton Lundström och det är 3-3 kvittering. White Lion har en egen ramsa om Stefan Jakobsson. När han träffar pucken så gör han mål och kollar så vackert. Han styr in Jesper Anderssons skott. 4-3 till LHC. Knappa 30 sekunder senare är det dags igen. Andreas Kroj bakåt. Snärt ett handledsskott av Peter Kasparsson och det är 5-3. De 3825 i publiken fick se mer i tredje perioden. Erki Sarama med pucken. Framför buren finns Fredrik Johansson. Pack 6-3. Det skulle bli ett mål till LHC. Och vem skulle få avsluta kalaset om inte Stefan Jakobsson? I sin sista match gör han 3 mål och 1 assist. Imponerande. Dessutom fick han spela sin sista match i första kedjan. Och kanske ångrar han sitt beslut efter denna drabbning. Titta och njut på Jakobssons kanske sista framträdande i LHC-dressen. Det fanns många lyckliga i omklädningsrummet efter matchen. Trots att det blev klart upp i Mora redan i onsdag så var avslutningen inför de hysteriska hemmafansen minst lika stor. Ja, det är ju ett långt triumftåg tycker jag då, så att det känns ju fantastiskt på det viset. Och det är ju en uppskattning som man blir mycket, mycket rörd av. Jag kan säga, och sen när man får se Stefan komma in i omklädningsrummet storgråtande, då känns det. Ska jag säga. Du har sagt att det är det största du någonsin har varit med om. Ja, det är det. För att när man har fått vara med och gjort så mycket liksom, så att man, som förut när man har varit med över SM-guld och sånt här, så har man varit en i mängden bara, och det var inte säkert att man var så framträdande på det viset på den tiden heller, utan det här är nog helt enormt. Fredrik Johansson, du hade en guldhjälm innan, nu har du en guldhatt också, kanske inte lika betydelsefullt, men det måste kännas skönt. Ja, det känns ju helt underbart, och jag fattar inte hur man efter matchen är sånt uppståndelse, så att det är helt underbart. Går du jämföra med ett SM-guld, inte riktigt kanske? Jo, det tycker jag det går att jämföra, och det hur de möter oss, det är underbart att alla ställer upp, och det är himla kul för Jakob just nu, sin sista match, att få en sån kanonmatch som han gör också. Är ni i Litien för att stanna där, tror du? Ja, det tycker jag, och jag tycker vi har ett bra lag, och vi är där för att stanna, vi är inte där för att göra något år, utan vi ska vara där för att stanna. Hela Linköping går ett glädjerus just nu. Vad har jag gjort i 4 dagar? Trodde du det här innan säsongen verkligen? Nej, det trodde jag inte. Även om jag hade all respekt för kunnandet i laget, så var det nog ingen som kunde tro det. Men de har gjort en fantastisk prestation, grabbarna.
Jag tror det är det mest betydande för att de verkligen gick upp. Vad var det som lilla extra de hade? Ja, hela laget har utvecklats och en otrolig sammanhållning i laget. De är ju så sociala allihopa, tar ansvar för varann och det är där de har vunnit på. De sociala grabbarna åkte efter matchen. Karavan mot Trädgårdstorget där 4000 hysteriska fans väntade. Anders Mäki, det ser ut som att du har blivit sportchef i allra rätt tid här. Ja, det får man ju säga, för att jag har ju ingenting med någon sån här framgång att göra som i det jobbet. Men däremot så känns det ju underbart härligt att efter att ha spelat i 10 år, inte spela det sista året och få vara med ändå. Det är helt underbart. Jag menar att du har ju i alla fall nästa år framför dig. Det måste vara skönt att vara sportchef i ett elitserielag. Ja, det är ju en enorm skillnad givetvis. Och det enda jag har lite betänksamhet är att jag kommer inte ha tid att jobba med ungdomssektionen likadant som jag hade planerat om vi hade varit kvar i Allsvenskan. Men det får vi lösa i alla fall. Du kommer att fortsätta i alla fall. Absolut, och det kommer bli mycket spännande. Och jag kan lova att vi kommer att bjuda på ett mycket starkt lag till hösten när vi startar elitserien. Säg bara en svensk poplåt, det var ju så här. Häng med. Vad gör du nu för tiden? Det var länge sedan vi såg. Det var första året vi sa. Nu är vi på vår stad. Tidigare idag. Vår kår är samlat på. Vad jobbar du med? Om jag klär er av dagar och bara dig. Säg avrätt om mig. Med sitt underbara leende. Hej! Erki bjuder oss också på de bästa hockeyklyschorna. En rökare i krysset. Sopa banan med motståndarna. Spela med huvudet under armen. Komma naken med målvakten. Och måltjuvar. Everybody, it's the Lonely Canadian here, Andrew Gordon reporting from my home in Porter's Lake, Nova Scotia. I just wanted to check in and talk for a minute or two about my summer, what's been going on. Since the season ended, I came pretty much straight home. Seeing as we were all a little upset about how early we lost in the playoffs, I kind of went right back to work, and I've been sort of working out pretty hard ever since. Body's feeling good, and you know, Lasse has been making sure I'm reporting back to him with all my workouts, so I'm hoping to be catching the boys right on pace once I get back to Sweden in a month. I spent a little bit of time back and forth talking with some of the guys, and everyone seems to report wonderful things about the new guys who have joined the team. I can't wait to meet them. Other than that, I think we got a really good group of guys coming back, and although we're missing a few of our key guys, I think we're going to have a great team again. It's been a wonderful first year experience, but now I think for myself, knowing what Sweden's all about, I'm looking for more from myself, from my line mates, from the team, and another big year coming up. I've talked to the coaches a little bit, and I'm really excited about the Champions League stuff, where we get to go to a couple new countries as well as playing that little tournament in the Czech early in the year. So there's going to be some new experiences for me as a player, which is going to be really outstanding, and a way for us all to grow and get together early. So I'm looking forward to getting back. I think I'm starting to miss Linköping just a little bit. I love my home, but I'm missing a lot of the boys there. So I can't wait to get back. This month is going to fly by, and then we'll get right into the swing of things here at the end of July. So thank you so much for hearing me out, and we will talk to you again in a month. Hörs, hörs. 3-0 till Tyskland. Per Mertesacker har sina nästa 27 matcher för klubben. Han har inte gjort någon mål där. Han gör sitt andra mål. Han är det första mot Australien.
28 Arlandskamp då. Sen dess har han inte mätat.